Sådär, jag ska bestämma genom att beräkna x i figuren hur mycket högre konstverket skulle vara om det haft en konformad topp. Så här har vi likformighet. och Då kan jag tänka mig en, en genomskärning av det här konstverket, den här spetsen. Och Då vill jag veta diametern här. Jag vill veta hur lång den där är. Jag kallar den för D1. Och så vill jag veta hur stor diametern är där. Den kallar jag för D2. Och då är det så här att här Diametern 1, den här diametern, den bestäms ju av omkretsen delat med pi. Så 9,42 delat med pi. Det är diametern där. Och diametern här uppe. Det är detsamma som 0,47 genom pi. Så där. Och Det jag får här då det är två stycken trianglar som är likformiga med varandra. Så där nu ska jag ta och rita lite grann. Så det här är den där. Så den här är då 9,42 genom pi där. Och så sen den här triangeln här har den längden som jag skriver här utanför. Den är då 0,47 genom pi. Den här höjden här, därifrån till dit, den är då x meter. Och höjden därifrån till dit, den är då 121,20 plus den här höjden som är x. Så likformighet då ger att den här längden förhåller sig till den längden. Och nu ska ni se att de här pina kommer att gå att förenkla bort. 9,42 genom pi förhåller sig till det här 0,47 genom pi. På samma sätt som den här hela längden som är 121,20 plus x förhåller sig till den längden som bara är x. Om man nu genomför division av bråk här så kommer man att komma fram till att 9,42 genom 0,47 är lika med det här. 121,20 plus x genom x. Sådär. Och Nu gör jag korsvis multiplikation. Jag multiplicerar den nämnaren med den täljaren. Och jag multiplicerar den med den. Så då får jag 9,42x en lika med och så sen får jag då nu ska vi se. Ta tar jag bort det där. Jag får 0,47 parentes 121,20 plus x. Så multiplicerar in 0,47 så har jag 9,42x är lika med. Då ska vi se vad det blir. 0,47 gånger 1. 121,20 så får jag det till 56,964 plus 0,47x. Jag subtraherar 0,47x på båda sidor. Då har jag 9,42 minus 0,47 och det blir 8,95x en lika med 56,964 och så delar jag med 8,95 på båda sidan. då har jag 56,964 delat med 8,95 och då får jag det till 6,36. så där så det här xet då är ungefär 6,36. Då kan vi titta på värdesiffror. Två eller tre värdesiffror. Om vi tar tre värdesiffror i alla fall. Då, 36. Så hur mycket högre skulle det vara? Jo, det skulle ju vara det här xet. Så svar. Då skulle konstverket vara 6,36 meter högre. där.